välkomna allesammans hit till julkalendern och Sosse-TV. Är det alla vi som har hållit på med detta här? Det är vi som önskar er god morgon, god middag, god kväll. Det är vi som har kämpat här framför kameran och bakom kameran under hela den här perioden. Det har varit lågbudget, det vet vi. Men vi hoppas att ni har överenseende med det. Det är i alla fall det. Så nu är inte ljudtekniken kvar längre. Men den nya ljudtekniken, han har skött sig riktigt bra faktiskt. Vi har som sagt kommit till slutet. Och det har varit lite stökigt på vägen på den här låga budget-adventskalendern. Men vi kom igång, inte igång egentligen i tid. Och det är det som har krånglat till det på vägen för oss. Med teknik som inte har fungerat. Och sladdar som inte har varit i. Men nu har vi kommit i mål och det serveras fest och mycket mat och julklappar till alla som varit snälla under året. Och till er alla som har haft tålamod att följa vår adventskalender vill vi ge ett timglas full med extra tid att ta fram när livet är stressigt. Så god jul önskar vi allihopa i teamet till er alla där hemma och hoppas att något av det som vi har sänt har trillat rätt. Så ska vi säga god jul. God jul. God jul. God jul. Öst i bryggan. God jul. God jul. God jul.